hur stor det är. Ja. Kom, nu ligger den. Pappa fixar det här. En fin bit. Du, gör så här nu. Kom hit, ta ett foto i hålet. Eller filma i hålet. Han tar stillbilder emellan. Kom här. Absolut inte. Den är fina. Den är fina. Härlig bild. Andas. Jajamän. Alltså spana in käften bara. Klappa igen! Ja. Hjälp. Men. Håll det. Lägg över den där. En gång. Oj. Redo med bild? Kör vi. Nu då, för att få till frisyren. Fixa frillan då. Snart ut på film. Filmade du det? Ja. Ja, ta kort då. Ja, upp med. Det här är min stora.